Är det något fel då? Ja. Okej. Ja, nej. Så det kan gå. För Mikael. Ja. Då står det 3-1 till pappa. Så är det. 3-1. Ja, men det är ju faktiskt lite större än en lilla. Det känner jag redan. Pappa fick byta drag åt han och fixa krok och knyta. Och ja, du har ju hjälpt mig innan. Men fan, men det var bra. Nej, jag bara skojar. Ja. Tappa inte den. Nej. Jag skulle ändå vilja säga 3. Fan, bara ta tag i tafsen. Har vi den? Får nog ta den över nacken.